ای چشم نور خورشید من، زهره و پروین امید من. I have to go to Pakistan. زهره و پروین Pakistan. امید من. Khan is very sick. Your father's friend? Is it safe right now? What about the book tour? There wouldn't be any books if not for Aim Khan. امیر جان، خوش آمدی، خوش آمدی. مرد شدی دختر جنرال طاهری، نام خدا بسیار مقبول است. اولاد داری؟ نه، کوشش کردیم مگر مثل که برای ما امکان نداره. تشکر. چقدر میشه که در پاکستان هستیم؟ از یک سال کمتر. کابل دیگه برای من جای امن نیست. داره براستی همه قبل هستن که میگن. بدتر. بسیار بدتر. نمیماند که انسان باشی. حتی گودی پرانبازی رو من کردن. و ات فلیگا دراکه کن ریسکیرا اوتال. Tre män riskerar åtal för att ha filmat en plastdrake längs vägen mot F-21 i Luleå. Gripandet skedde under USA:s militärövningar i somras. Hade man kunnat lösa det här på ett smidigare sätt? Svårt att svara på. Varje situation är ju unik. Och det är just som jag sa, skyddsvakten som kommer till platsen som måste ta det här beslutet. میخوایی گوجه پرانه برای تازاتی بگیرم؟ بر تو 1000 دفعه. När landets grundläggande värderingar står på spel, då hjälper det inte. Måste man ta i med hårdhandskarna. Den första slutsatsen man drar av detta, det är att det är nödvändigt att ha fler poliser än barn.